Hej på er! Nu ska vi prata skadeståndsrätt. Vi ska göra en ganska kort, hoppas jag i alla fall, grepp om det viktigaste i skadeståndsrätten. Vi hinner givetvis inte med allt och alla detaljer. Så där. Skadeståndsrätt är väldigt stort och det är ett omfattande rättsområde och relativt komplicerat egentligen. Och jag ska försöka att lägga det på en nivå som är tillräckligt avancerad, men utan att för den saken skulle göra det för svårt. Hoppas jag. I alla fall. Och jag hoppas att det känns heltäckande, eller relativt att det täcker de viktigaste delarna i alla fall. Vi ska konstatera några saker, bland annat vem som kan bli skadeståndsskyldig. Om det finns några begränsningar där och för vad, alltså för vilken typ av agerande som skadeståndsskyldighet uppstår och hur stort ett skadestånd blir, det vill säga hur mycket pengar man ska betala i skadestånd och hur man gör den beräkningen. Vi ska börja med att definiera två centrala begrepp, nämligen inom obligatoriskt respektive utom obligatoriskt skadestånd. Och vi börjar med det inom obligatoriska. Och det inom obligatoriska skadeståndet bygger på att man har brutit mot ett avtal. Det vill säga man har i ett avtal slagit fast att om man gör frånsteg från det här avtalet, då ska man betala skadestånd. Det är ett inom obligatoriskt skadestånd. Och det är klart att det har man ofta med i olika typer av avtal. Men jag tror ändå att det största mängden avtal igen, skadestånd egentligen härstammar ifrån det utom obligatoriska skadeståndet. Och det gör också att dessutom så det inom obligatoriska skadeståndet kanske egentligen hör ihop mer då till det avtalsrättsliga området som vi har avhandlat på ett separat ställe. Så i denna kurs står det här, i denna del av kursen i alla fall, så är det utom obligatoriska skadeståndet som är det i fokus. Och i denna lektionen kommer det också vara det utom obligatoriska skadeståndet. Och det är alltså om man genom något annat typ av agerande än vad som är reglerat i ett avtal orsakar någon en skada på något sätt. Då blir man skadeståndsskyldig och då är det ett så kallat utomobligatoriskt. Det finns alltså inget obligatorium, man har inte på förhand bestämt att om jag gör så kommer jag bli skadeståndsskyldig till dig. Utan det är mer att nu hände det här och då blir jag skadeståndsskyldig till dig. Och det här regleras då till största del av skadeståndslag. Och därför så kommer vi titta närmare på bestämmelserna i skadeståndslag i den här lektionen. Men det var en kort introduktion här. Vi ska snart prata om vilka de olika parterna är.